intraprenörskap, liksom, jag känner inte till begreppet. Det är ett svårt begrepp, för det är inte känt, namnet är inte känt eller begreppet är inte känt. Entreprenörerna vill ju bygga någonting eget, någonting nytt. Entreprenörerna vill bygga någonting nytt, men för någonting som redan finns. Liksom. Jag har funderat senaste veckan här sen vi hördes. Liksom, hur fan gör man det här brett och sexigt? Liksom? Lyckas du med det så är jag djupt tacksam. För jag har lite svårt att göra det själv. Birgitte Stjärne, välkommen hit. Tack. Du har skrivit en massa böcker om entreprenörskap. Ja. Varför ska man lyssna på dig om entreprenörskap? Ja, man ska lyssna på mig om entreprenörskap. För förstår man inte att entreprenörskap är lika viktigt som entreprenörskap, så kommer företag inte att överleva i framtiden här i Sverige och i Europa. Ja, det låter ju bra. och vad har du för liksom, credentials kring entreprenörskap? Nej, men jag har ju forskat eller studerat entreprenörskap i 15 år. Och innan dess så var jag själv en entreprenör under minst lika lång tid. Och jag kunde konstatera det, när jag hittade begreppet 2009 så var det inte någon i min omgivning som egentligen använde det begreppet här i Sverige. Och jag insåg ju att men här har vi förklaring till varför vissa företag lyckas med transformativ förändring, fast vi hade inte ens ordet transformativ på den tiden. Men genomgripande förändringar medan andra inte gjorde det. Och det var ju för att de hade medarbetare i sina led som verkligen brann för vissa saker. Och de brann för företagets vision och de var nyfikna och de tog in nya saker utifrån in i verksamheten. Och på det viset så kunde man liksom hålla verksamheten uppdaterad och utvecklas kontinuerligt. Och så just entreprenörens roll har alltid varit i det dolda. Och ofta så är ju entreprenören kanske 10-5 år före sin tid i verksamheten. Så när det verkligen börjar bli en stor transformativ förändring som blir ett nytt paradigm i företaget, så har ju så att säga har man ofta glömt bort att det fanns initiativtagare en gång i tiden. Om vi bara, för den som lyssnar på det här och inte riktigt liksom vet vad en entreprenör är, vilket säkert är många, mig själv inkluderad i början. Hur definierar vi en entreprenör och vad skiljer mellan en entreprenör och en entreprenör enligt dig? Alltså en entreprenör är ju en medarbetare. Och den personen behöver inte finnas på någon produktutvecklingsavdelning på något sätt. Den kan finnas inom vilken avdelning som helst på företaget. Och det kan vara en medarbetare och det kan vara en chef. Det som skiljer dem från andra medarbetare är drivkrafterna. Och den här ständiga nyfikenheten. Man brukar prata om att människor som rör sig utanför boxen. Och det vill säga man tänker annorlunda. Man söker ny kunskap. Nätverkar och skapar nätverk med nya kompetenser i. Bara för att kunna få lära sig mer och försöka lösa problem. Man ser möjligheter överallt. De här medarbetarna har ju väldigt mycket likheter med entreprenörer. Men entreprenörerna de bygger ju sin egen verksamhet. Och de är också nyfikna, de är också nyskapande och de bygger liksom nya strukturer. Medan entreprenörerna de använder sig av de strukturer som finns redan i den större organisationen. De har ju tillgång till dem och kan och känner den verksamheten väldigt väl. Och kan se möjligheten vad man skulle kunna liksom implementera saker. Men däremot så måste ju en entreprenör vara mycket mer tålmodig utifrån att det är inte entreprenören som fattar besluten, vilket ju entreprenören gör. Och det är entreprenören måste vara en del av det politiska spelet, vilket den personen normalt tycker är väldigt besvärligt, inte roande. Och därför så entreprenören blir lite mer anonym många gånger än vad entreprenören blir. Eller kan ses till och med som en irriterande person i den stora verksamheten för att den ifrågasätter. Men kan man se det som liksom en högre hand till en entreprenör, eller är det mer att de kör sitt eget race fast inom ramen för verksamheten? Ja, de kör sitt eget race inom ramen för verksamheten och är, ska jag säga, som en tolk eller som en tolk mellan det stora företagets behov och det nya som utvecklas ute i samhället av entreprenörer, de nya beteenden som det leder till bland människor. De är liksom, har tentaklerna ute och kan identifiera hur skulle det här kunna komma till nytta i det här stora företaget.
Okay. Om vi tittar på den här pseudovetenskapen som har olika färger så tänker jag mig att entreprenören är väldigt röd och gul. Mest röd kanske? Lite gul också? Måste vara gul eftersom det handlar om att kommunicera väldigt mycket och bygga nätverk. Just det. Tolkar det som att entreprenören är mer åt det blåa hållet där? Nej. Nej. En entreprenör, jag missuppfattar lite, men en entreprenör håller jag med om kan vara mera röd. Ja. En entreprenör behöver vara mera gul, rödgul. Om man nu använder de här färgerna. Ja, det är väldigt schablonartat att göra det. Absolut. Ja. Men sen så är det så, vi har alla vi har ju massa olika färger i oss om man säger så. Just det. Och det som är intressant med en entreprenörsperson är att den måste behärska egentligen lite av varje. Precis som entreprenören gör, men entreprenören måste göra det utifrån ett organisatoriskt perspektiv. Och du måste kunna, vi brukar säga det, att du ska både kunna se det från helikopterperspektivet och hur allting hänger samman. Och så måste du kunna gå ner i detaljer och verkligen ha koll på detaljerna. Och det gör att du behöver ha liksom lite blått i dig. Du måste ha lite grönt i dig. Om man ska använda de här modellfärgerna. Så kanske lite mer adaptiv ändå än entreprenören då? Ja, så kan man säga. För det är väl den gröna färgen är väl den färgen som saknas då av entreprenörskapet kanske i många fall? I många fall kan det vara så. Och du måste ha lite mer av varje som entreprenör. För du rör dig i en kontext med många fler människor. Du fattar inte själv besluten. Du är beroende av att andra förstår dig. Och förstår dina visioner. Eller att du delar ju vision med företagets vision. Men du måste kunna tolka. Och beskriva och få med dig människor. Så att... Men nu pratar vi väldigt mycket schablon. Exakt, och för den som lyssnar vill jag säga att vi tror inte på några färger eller så, men det är ett enkelt sätt att förenkla, helt enkelt då. Jag tänkte liksom, kan man se det som att entreprenörskapet är, liksom, om det är en skala, att entreprenörskapet är där och sen kommer entreprenörskapet lite innan, alltså finns det en väg däremellan eller är det liksom så att när du är antingen eller? Det här är jättespännande, för det är så här att en entreprenör riskerar sig ofta sin ekonomi. En intraprenör riskerar sitt jobb. Det har funnits teser som säger att entreprenören skulle vara mindre riskbenägen än entreprenören. Men det är inte alls så. Men däremot så riskerar man olika saker. Och man trivs också i olika sammanhang. Och det gör att en intraprenör är en intraprenör därför att den trivs i den kontexten med de möjligheterna som det ger att vara i ett stort företag. Och entreprenören trivs med att bygga upp någonting själv från grunden. Och så många intraprenörer blir tyvärr så småningom av med sina jobb. Och kan tvingas bli entreprenörer. Men min erfarenhet är att de inte är lika roade och dedikerade entreprenörer som de som väljer att bli entreprenörer från början. Så att det finns entreprenörer som går in och ut ur entreprenörsrollen. Det finns de som aldrig blir entreprenörer. Men det är inte beroende på att att de ligger längre ut på någon skala. Det är inte min erfarenhet. Utan båda personlighetstyperna befinner sig liksom i det jag kallar för i det föränderliga systemet. Där saker och ting, där det är komplext och det händer saker hela tiden. Det kommer nyheter. Och de är lika nyfikna. Och de är lika orienterade mot det nya. Men de har olika sammanhang. Är de liksom, om man tänker sig att ur ett företagskulturellt perspektiv då, som jag nästan kommer in på, kan man säga att entreprenören mer skapar kulturen och intraprenören mer vårdar, utvecklar kulturen, eller? Ja, det ska jag säga. Entreprenören fattar ju besluten. Har ju och kan därmed sätta också kulturen. Intraprenören förhåller sig till någonting som redan finns och försöker förändra inifrån. Och det är klart att det blir ju mer komplex omvärlden blir. Ju snabbare måste saker och ting hända. Och det kan ju bli väldigt frustrerande för en intraprenör som är i en miljö där saker och ting av tradition händer ganska långsamt. Entreprenören har ju liksom både den formella makten och beslutsfattandet och kan sätta det tempot själv. Å andra sidan är ju entreprenören sårbar på andra sätt. Ja,
Så kan det vara. Ja. Hur kan man liksom i sin organisation identifiera en intraprenörstyp? För vi pratade lite innan här att intraprenören själv kanske inte ens vet om att hen har den stämpeln. Ja, det är ganska vanligt att man inte vet det. Ja, det är ju det att intraprenören ser ju möjligheter överallt. Och då tar det sig ofta uttryck i att man ifrågasätter det som existerar. Och då kan man bli ganska besvärlig. För en entreprenör är kanske då inte nöjd med sakernas tillstånd. Utan vill se liksom, ja men vi skulle kunna förbättra och göra det här och det här och det här och det här. För då skulle det bli ännu bättre. Eller om ett par år så kommer det här har hänt i omvärlden. Vi måste flytta oss dit. Alltså det blir ganska jobbigt för en chef, mellanchef eller högre chef att hantera en person som liksom inte verkar nöjd. Utan som hela tiden vill se att det ska hända någonting nytt. Men det är inte så att det är bara idésprutor, det är inte bara drömmare liksom, de som är entreprenörer. De människorna, för det första jobbar de aldrig själva, de jobbar alltid i team. Så det låter alltid som man pratar om en individ och det gör man inte när man pratar om entreprenörer, för entreprenörskap är bara team. Okay. Men det finns en drivande eller ett par drivande personer i teamen som har ännu starkare drivkrafter många gånger. Men hur menar du där med att de alltid jobbar i team? Ja, därför att en person du kan inte göra en transformativ förändring ensam. Det som kännetecknar när du jobbar i komplexitet, det är ju att du vet ju inte några svar. Du kan inte gå på något som har hänt i förtid, alltså tidigare erfarenheter. Du kan inte göra en prognos baserad på tidigare erfarenheter, utan du måste ju testa dig fram. Du kan inte planera på traditionellt sätt. Utan du måste hela tiden liksom ta in människor med olika kompetenser som bidrar till att tänka nytt för att man ska ha någonting nytt att tänka och förhålla sig till. Så av den anledningen så behöver liksom entreprenören... Men entreprenören rekryterar sitt eget team då? Ja, typ. Det gör de. Ja. Och det blir ju ofta lite fel om man tror att det här är alltid en bottom-up-process. Det händer alltid nere bland de som kreerar. Det kan aldrig komma ett direktiv från ledningen att nu ska vi köra de här transformativa processerna och vi anställer entreprenörer, alltså entreprenörer för att driva dem på direktiv från ledningen. Alltså ledningen ska ju ge styrning, vart vill vi komma? Men sen måste ledningen tyvärr hålla fingrarna borta. Och det är nog det som är det allra svåraste. Enligt din erfarenhet, om man tittar på företag, rekryteras det intraprenörer medvetet eller är det någonting som bara liksom poppar upp? Så min erfarenhet är att en intraprenör som ska verkligen fungera i organisationen ska ha varit där i några år. Om du kan ha en öppenhet i organisationen för människor som är nyfikna, för det är inte bara att du är nyfiken, du ska också ha förmågan att genomföra saker. Och om du kan ha en öppenhet för det nya och ett öppenhet för nätverksbaserade team och lösningar, då skapar du en plattform för att sådana människor kommer fram. Som redan finns. De här människorna finns ju väldigt ofta i organisationen redan. Men företagen har svårt att liksom, skapa förutsättningar för dem. För att de ska blomstra. Och det är ju där som... Och då försöker man säga, men ska vi utbilda entreprenörer som vi utbildar entreprenörer? Nej. Utbildar man entreprenörer? Ja, man tror att man kan göra det. Det finns ju entreprenörsutbildningar på gymnasiet och så. Och det är en bra grundläggande information om företagssamhet för folk som vill starta eget företag. Men det lyfter kanske inte fram de entreprenöriella drivkrafterna. Det är lite som en musikskola. Nu ska vi inte bärsa på sånt. Nej, men det är precis för att komma igång lite grann. Ja, för att komma igång är det jättebra. Men det betyder inte att du kan lära ut. För det handlar ju om vem du är, så att säga. Jag tänker på om man känner igen sig lite grann i den här definitionen då, av entreprenör som anställd. Men man kanske inte har tagit liksom steget fullt ut och kommit ut ur den entreprenöriella garderoben, om man så vill. Hur kan man se till att få stöd i det och liksom växa i sitt entreprenörskap? Om jag håller
liksom ett seminarium med bara en grupp människor, så är det alltid, om jag har 20 personer, så kommer fram 2 till mig. Och sen, Birgitta, vad kan jag hitta ett jobb där jag kan fungera så här? Liksom. Ja. Men det handlar ju om att det måste finnas förutsättningar på plats i organisationen. Du måste ha ett ledarskap som accepterar och vill ha både operativ verksamhet och transformativ förändring parallellt. Man måste kunna hantera de 2 världarna parallellt och inte använda samma metoder, vilket man ofta gör. Man använder ju samma metoder som man använder på operativa verksamheter när man försöker utvärdera det som händer på innovationssidan. Och gör man det så dödar man de initiativen och de krafterna som finns där. Så att en person som du säger kommer ut som entreprenör gör ju ofta det för att den får rätt chef. En chef som är öppen nog för att tillåta den här personen. Bara en sån sak som att en person får gå iväg och nätverka på möten som får på arbetstid. Eller får använda arbetstid till att testa nya saker. Och som kan få friheten att samla ihop likasinnade och köra sina tester och race på vad är det som är spännande, vad händer där ute. Och ofta har de ju redan med sig en idé om, de kan ha ett specialintresse själva, de säger, men det här händer ju där ute. Tänk om vi kunde ta in den tekniken in i vårt företag, då skulle vi kunna göra någonting revolutionerande. Men om du inte har ett ledarskap som tillåter det här, och om du inte har en kultur i företaget som accepterar att man nätverkar och pratar över gränserna med varandra, då kommer de här människorna inte fram. Jag tänker i liksom startups och i liksom mindre företag, entreprenöriellt drivna bolag, så känns det ju som att ledarskapet borde uppmuntra det här, eller tycker att det är väldigt bra, men den anställde kanske ändå inte vet exakt vad man får göra. Teoretiskt sett då. Så att det behöver ju finnas den här drivkraften att själv ta initiativ. Ja. Du har ju starka drivkrafter att ta initiativ. Du har starka drivkrafter att vilja förändra. Och hur kan man liksom uppmuntra de här drivkrafterna då? Jag brukar dela upp det i självgående entreprenörer och entreprenörer med hjälp av ledarstöd. De självgående, det är kanske ett par procent av alla medarbetare. Det spelar ingen roll vad du sätter dem. De sätter igång, förändrar. Nyfikna. De är nyfikna, de driver nytt och de skapar nytt hela tiden. Men så har du den här stora potentialen som är alla de här människorna som faktiskt inte får utlopp för sin förmåga. Därför de är så beroende av att ha en chef eller ledare i organisationen som uppmuntrar och stöttar och låter dem växa in i rollen. Och det är ju det som ofta händer på startups. När du har en entreprenör med en väldigt stark vision och så medarbetarna som rekryteras dit delar den visionen. Och alla jobbar ju vansinnigt hårt och tillsammans. Och det blir väldigt platta organisationer, det blir snabba beslut. Det måste itereras jättefort många gånger för du är helt ute på ny mark. Och sen får du så småningom kanske investorer som måste tillgodose deras önskemål. Och så allting är väldigt, väldigt snabbfotat. På gott och ont skulle man kunna säga. För ibland kanske det går för snabbt. Men för det bästa är det ju på gott, och särskilt när allting händer så snabbt där ute nu. I en stor organisation har du ofta det motsatta problemet. Du har liksom regler och rutiner som ska följas. Du har gemensamma system som ska implementeras. Du har besluten fattas på olika nivåer och du ska bara foga dig i vad som får beslutas. Och ofta kommer liksom direktiven uppifrån och ner. Och tittar man på globala framgångsjättar så jobbar de ju mycket mer decentraliserat. De jobbar med kontinuerlig innovation. De ger mandat till sina medarbetare. Och så de har liksom byggt in det här i sina system. Från att de var små entreprenörsdrivna företag till att man bygger globala jättar. Så fortsätter de med den här metodiken. Har du några exempel där? Jag tänker spontant på typ Google. Ja, men det är Google, Amazon och Meta. Alla de här faktiskt. Även de kinesiska företagen, vilket jag blev förvånad över. Men det är tydligen också så i de kinesiska företagen man jobbar väldigt decentraliserat. De kanske har byggt in det i sin social scoring-app då? Att antagligen. Jag går inte in på några detaljer. Jag blev förvånad, men det är faktiskt... Vi har ju några stora kinesiska jättar. Så de kommer naturligtvis göra massor med annat som påverkar.
stöd från statligt stöd och hur det ser ut på marknaden och tillgång på hur stor marknad man har tillgång till. Allt det där spelar jättestor roll. Men just därför kanske också i Sverige så har vi faktiskt fler intraprenörer än i något annat land. Och i Sverige har vi... Aktiva intraprenörer då så att säga, eller passiva? Det finns väldigt lite studier gjorda på det, men det finns något som heter Global Entrepreneurial Monitor, eller Entrepreneur Monitor, som görs varje år. Och där mäter man även ibland då de som jobbar som interna entreprenörer som de kallar det. Och Europa har, tillsammans med USA så är Europa flest intraprenörer. Europa har dessutom väldigt dåligt med entreprenörer. Och det är kanske inte så konstigt för att till exempel i de nordiska länderna så har vi många stora företag. Och haft ganska dålig återväxt. Även om det händer saker hela tiden nu med ny teknik så blir det flera entreprenörer också. Men, eller startups. Men det är ändå långt kvar jämfört med till exempel vad som händer i USA. Men USA har alltid varit liksom land of the free, land of opportunity. Liksom ja, folk åkte dit för att söka sin lycka. Och så. Ja, men så har det ju varit. Så det finns ju möjligheter på det sättet. Samtidigt så hämtar vi väldigt mycket av våra mest konservativa ledningsmodeller hämtar vi också från USA. Ja, det är en skön mix där. Det är en väldig mix. Så vi måste ju välja vad som passar oss. Vi kan inte bara acceptera och ta in alla amerikanska idéer. Utan men däremot så vi har en resurs i svenska entreprenörer. Och det är ju jättedumt att använda den. Har vi några liksom framgångsrika exempel, lite sagor eller vad säger man, stories kring liksom entreprenörer som har vänt olika typer av organisationer eller transformerat företag? Det har vi. Jag har intervjuat flera stycken. Och det roliga är att det är nästan ingen som vill framstå med namn. Och det är lite skillnad från entreprenörer. Entreprenörerna, de berättar gärna sina framgångsstories. Entreprenörerna är ju fortfarande i en kontext att de kanske har bytt jobb. Men de är fortfarande en del av storföretagarstrukturen. Och jag har märkt att och de har ju ofta också stött på väldigt många hinder genom åren och haft många problem. Och de kan prata med mig öppet om hur svårt och tufft det har varit. Och jag har ju sett resultatet. Många av de här till exempel banklösningarna som vi har nu med internetbanker och med alla de här, med allt ifrån Swish och alla de här faciliteterna som nu finns är ju resultat av processer som har pågått i företag och ofta har pågått under stor motvind, alltså motstånd. Men som på något sätt ändå har tagit sig förbi alla de här klyftorna av svårigheter och överlevt och kommit ut på andra sidan och blivit jättebra lösningar. Men ofta är ju inte det kanske... Ofta är det tack vare det vi kallar för en protektor. Någon som i företaget har verkligen engagerat sig och tror på det här på hög nivå. Men samtidigt är det ju många chefer som har varit motståndare till det. Därför det stökar till vardagen i den vanliga verksamheten. Om du ska implementera någonting nytt som du inte ens vet om det kommer bli bra. Men det finns ju egentligen om du tittar på alla företag som har överlevt i 150 år i det här landet. Och det är ju som Ericsson och Volvo och Scania och de här. De har ju haft processer för hur de tar hand om saker som kommer från deras innovativa människor. Hur har man kallat det då? För att entreprenörskap som begrepp är ju ganska nytt enligt... Eldsjälar. Okej. Hette det förr. Okay. Ja, det är ett fint ord också. Ja. Den spännande frågan här då, i bolag, stora bolag, mindre bolag, mellanstora företag, så står vi inför en transformation med AI. Hur ser du på entreprenörens roll där och hur kan man liksom ge entreprenörerna de verktyg och de muskler som behövs för att se till så att en organisation inte havererar? Alltså, har vi sagt att det går fort förut så är det ju ingenting mot vad det gör nu. Och nu finns det liksom det finns ingen ställtid. Och då behöver ju företagen, många går ju ut nu och liksom söker externa partnerskap och försöker hitta startupbolag med techlösningar och vi vill gärna samarbeta eller förvärva dem och sådär. Men dilemmat är just det att om du blir
förvärvad som ett startupbolag eller techbolag, så kan det ta det väldigt kort tid ofta innan man försöker liksom tillämpa de mätmetoder och rutiner och regler som gäller i det stora företaget även på det här lilla. Eller på den här nya lösningen. Och det blir liksom, det blir fel. För att det tar liksom luften ur förnyelseprocessen. Men å andra sidan, om du inte försöker integrera de här nya sakerna i den gamla verksamheten, så drar du ju ingen nytta av det. Då är det som att du måste starta helt nya bolag och så småningom avveckla det du håller på med. Och det är ju inte det som är syftet egentligen, utan meningen är ju att det här nya ska komma in och förnya det som sker i det stora bolaget. Och det är där jag menar att utan entreprenörerna så kan man inte göra det. Men då pratar du om ett stort bolag som förvärvar typ en startup som är innovativa och entreprenören får ta en entreprenöriell roll. Eller? Ja, det blir ju konsekvenser blir att entreprenören, ofta får de ju fortsätta som liksom företagsledare i sina små bolag. Jag säger inte att de går in och blir intraprenörer i det stora bolaget, men de jobbar som entreprenörer. Men de får ju så småningom foga sig i att bli en del av den stora strukturen med allt det regelverk och alla de beslutsgångar och sånt som finns i det stora bolaget. Och jag har träffat många entreprenörer som faktiskt har tröttnat väldigt snabbt. Och när det har gått ett par år, så när de har möjlighet att lämna, så lämnar de. Och då har man ju förlorat hela idén med att förvärva det nya. Du behöver ju ha människor i det stora bolaget som fungerar. Dels som kan identifiera det som händer där ute och se vad är relevant för vår verksamhet och vad är inte relevant. Men också kan vara en brygga till entreprenörerna. Så jag ser ju det som, entreprenören får ju som en tolkfunktion här. Och samtidigt så är det så att en entreprenör finns ju inte bara på produktavdelningen på ett stort företag. Du kan hitta den på ekonomiavdelningen eller marknad eller i kundtjänst eller egentligen var som helst. Någonstans när en person har kontakt med omvärlden och verkligen känner, liksom, kan identifiera att det här nya här ute, det är så relevant för det jag har här på jobbet. Och kunderna efterfrågar det här eller i våran produktpalett måste vi ha den här typen av lösningar och så. Och så därför entreprenören blir möjligtvis motvilligt en intraprenör så småningom, men det brukar inte bli något lyckat. Och vi var ju vad AI vi pratade om. Ja, man vill ju få in AI här på något sätt. Därför att det jag ser och jag hör, det är ju det att AI är ju någonting, och särskilt nu de här senaste versionerna med generativ AI, så det finns ju människor överallt som har ett liksom speciellt intresse för det här. Och du kan ju sitta i ett stort företag kan du ha människor som är enormt duktiga på det här. Därför att de har legat långt före, de har varit ute och de har jobbat med det här länge. Men de har kanske inte en position att de sitter på någon produktavdelning. Eller utvecklingsavdelning. Utan du kanske hittar dem bland juniorerna nere på kundtjänst. För att det är de som ägnar sin fritid åt att göra de här sakerna. Och inte har blivit helt indoktrinerade av strukturerna kanske? Nej, det kan vara så. Men de börjar kanske lära sig företaget och de börjar förstå att ja, men här skulle vi kunna göra någonting. Så jag ser det finns 3 fokusområden som man behöver hålla reda på när man vill ha ett sånt. Man måste dels ha en inställning till ledarskapet, att man ska kunna ratta liksom både det operativa och det transformativa innovationen parallellt, men på lite olika sätt. Och så behöver man uppmuntra tvärkommunikation i organisationen, uppmuntra nätverkande och samarbete och ha ett språk som inkluderar förnyande och innovations i språket. Och sen behöver man då organisatorisk support för just de som driver transformativ förändring. Att man ser till att det finns en budget, att det finns avsatt tid, att det finns beslutsfattande som kan gå snabbare och sådär. Har du det på plats så kommer de här människorna som har de här specialkunskaperna och idéerna och tanken komma fram. Och idag vad det gäller AI så är det ju så himla viktigt att du hittar dem. För de är ju, alla företag skriker ju efter den typen av kompetenser. Men de kanske inte attraherar
den typen av kompetenser så som det ser ut idag. Precis, och det är ju, jag vet inte, är det lågkonjunktur eller vem vet, kanske, ja eller nej? Om det är lågkonjunktur, enorm omställning i samhället. Så vi vet ju inte vad vi kommer ut i till andra sidan. Ja, men det är lite osäkert på arbetsmarknaden. Det som vi själva tänker gällande just AI, det är ju mer att försöka identifiera vad är de här liksom, processerna och de här tasksen, alltså sakerna som man gör som man kan automatisera och så, på så sätt försöka lyfta personalen till att bli mer kanske beställare, operativa testare än själva utförare. Medan liksom, för ett par år sedan så gick man en utbildning för att lära sig den här specifika uppgiften. Jag läste någonstans, eller en sägning, eller man ska säga, just det med att allting som kan göras framför en dator kommer datorn själv att kunna göra inom kort ju. Så att liksom, hur ser man på det och hur ska man tänka som företagsledare eller rekryterare kring entreprenörskap i ett sådant sammanhang? Och kanske hur ska man tänka om man söker jobb eller om man vill elevera sin karriär utifrån den kontexten? När iPaden kom så kunde du välja mellan att använda en iPad och ersätta papper och penna. Och bara göra precis samma saker med den som du gjorde med papper och penna. Då blev resultatet sämre än tidigare. För det var mer begränsande att använda iPaden för det. Medan om du kunde också använda den för att förbättra befintliga processer. Och där kunde man göra ganska stora besparingar, eller man ska säga. Men man använder precis på samma sätt som man gjorde tidigare. Men det gick snabbare. Och man använder det effektivare och det blir bättre. Men sen finns det ju de då som faktiskt la om hela sin verksamhet och använde liksom då den som hjärtat för att skapa nytt. Man kunde skära kostnader och man kunde på något sätt göra en ny typ av variant alltså, av affärer med hjälp av. Och så finns det ytterligare en nivå. Ja, helt plötsligt börjar göra saker du aldrig hade gjort förut. Du hade en grundkunskap i din organisation, en grunderfarenhet som gjorde att när du väl fick de här nya tekniska verktygen och kunde börja arbeta med dem så kunde du göra precis helt annorlunda saker. Och det är ju olika ambitionsnivåer. Väldigt många företag fastnar tyvärr till och med på den lägsta nivån där det dessutom går sämre. Därför man använder bara befintliga rutiner och regler och beslutssystem och så. Men det de behöver göra nu, det är att gå över det här inkrementella upp till det vi kallar för transformativt. Du behöver vara på någon av de här 2 högsta nivåerna. Där du verkligen använder AI för att skapa någonting helt nytt. Eller åtminstone för att göra det du har gjort så mycket bättre och så mycket intressantare. Och få då dina medarbetare att vara med på det tåget. Kan du ge något exempel på den här lägsta nivån och högsta nivån? Ja, alltså vi har ju några teknikföretag. Jag ska försöka hitta något som vi har några teknikföretag som verkligen har jag måste bara tänka på vilken nivå jag ska lägga mig på, vad jag ska prata om. Men den lägsta nivån, det är inte så svårt egentligen att där kan jag ta till exempel skolans värld var ju så väldigt mycket i skolan att man liksom bara bytte ut från början. Men det är också egentligen nästan det vanligaste. Bytte ut vad då? Där bytte man ju ut papper och penna mot till datorer. Datorer, ja, precis. Och det har ju visat sig vara sämre för inlärningen där. Ja, så länge du inte skapar någonting helt nytt med hjälp av de möjligheterna som finns inbyggt här, så blir det egentligen bara sämre. För anteckning kom det ju studier på att om du går på en universitetsutbildning och för anteckningar på datorer respektive papper och penna så var det x antal procent sämre ju. Ja. Med datorn. Ja. Men som sagt, med datorn kan du göra otroligt mycket mer grejer som du inte kan göra med papper och penna. Så att jag förstår den liknelsen där. Och jag försöker hitta något som är lite mer neutralt. Så att jag inte ska hänga ut någon eller säga något speciellt. Så. Men det finns ju många företag som inte finns idag. För att man inte ställer om överhuvudtaget. Och då har vi ju de här klassiska
då, som till exempel Kodak tänker jag på. Ja, Kodak som ju faktiskt var de som tog fram digitalkameran, men där ledningen inte såg potentialen och det bara hotade den befintliga verksamheten. En intressant, det var ju Xerox som tog fram en grafiklösning på 70-talet. Och det här läste jag om ganska nyligen, så att jag har inte ens en tydlig källhänvisning till varför, men jag har läst om det på ett par ställen, att det fanns en entreprenöriell grupp på Xerox som hade tagit fram en grafiklösning. Och de ville använda det för att utveckla inom företaget, men då sa ledningen nej. Men istället så ville man dela den med andra. Så att då mot den här produktgruppens vilja så introducerar man den här lösningen för ett par intresserade unga personer. Och det var Steve Jobs och Bill Gates som på varsitt håll fick komma in och titta på den här lösningen. Just det. Och sen så när gick de hem var och en för sig och så gjorde de ju någonting speciellt. Men det är först nu, och jag har ändå hållit på med det här i 15 år, så jag stötte på att det fanns själva kärnan till det var ju en innovativ grupp i ett stort företag. Men det är väl den där klassiska med Steve Jobs. Jag vet inte om det var Xerox, men någon som tog fram musen först. Det var ju men det var ju svensk som också gjorde det. Så det var ju samma sak där. Ja, men det visar ju som att det är ju inte så att vi får en heureka-idé hos en person som skapar någonting alldeles nytt, utan man hämtar ju information från yttervärlden, olika saker, och så lägger man ihop det som ett pussel och så skapar man någonting nytt. Och det är precis det som entreprenörerna gör. Och det är också det som entreprenörerna gör. Men man gör det liksom utifrån olika förutsättningar. Och där måste man ju vara lyhörd som ledningsgrupp eller ledare, att om man väl har uppfunnit den här coola grejen kanske köra lite längre på den då innan man släpper in vargarna i hönsgården, eller vad säger man? Alltså, dilemmat är ju att den coola grejen är ju för det mesta en ganska liten ful sak. Ja. Det är ofta en prototyp är ju inte så märkvärdig. Jag har hört talas om en kinesisk elbil som gick någon kilometer och var liten och ful och inte kunde ta någonstans mer än bara liksom en person 1 kilometer på en laddning, och den var jätteful. Men det var ju många som sa, men det där blir ju aldrig någonting. Det här är väl ingenting det här kommer ju aldrig slå ut de här fantastiska bilarna vi har idag. Och nu vet vi att verkligheten ser annorlunda ut. Och så här kommer det ju vara hela tiden. Och i och med att med AI nu så går det ju så oerhört mycket snabbare. Och det är inte så att man ska inte titta på det utifrån perspektivet vilka jobb försvinner, utan vilka arbetsuppgifter kommer att förändras. Och hur kan vi förändra vårt sätt att arbeta? Och hur kan vi använda våra medarbetares kunskap om vår befintliga verksamhet för att optimera det här, så vi kan dra nytta av alla signaler ifrån marknaden. Och sen så till det kommer ju att vi måste använda oss av big data och vi måste använda oss av en massa saker. Men skapa liksom en plattform för medarbetarna. För det blir ofta vackra ord. Det blir ofta vackra ord, men i praktiken så har man system som lägger en våt filt över medarbetarnas bidrag. Liksom. Hur ser du på utmaningar för lite större liksom bolag och koncerner, industribolag exempelvis, och mindre företag i den här transformationen liksom, utifrån ditt perspektiv? De stora har ju den här top-down hierarkiska strukturen att förhålla sig till. Och de framgångsrika globala bolagen har ju hanterat det. De har ju brutit ner det, och det är mycket mera, så att säga, mycket mindre enheter, mycket plattare. Arbetsgrupper. Liksom. Ja, det är på ett annat sätt helt enkelt. Men alltså, vi har kvar våra hierarkiska system mycket, och där beslut och budget och sånt, det beslutas på högsta nivå, så äskas det nerifrån. Och så länge vi jobbar så hierarkiskt och inte och försöker liksom använda det hierarkiska systemet in i innovations- och det transformativa arbetet, så kommer det inte fungera. Jag säger inte att man kan döma ut hela det hierarkiska systemet, för det har ju visat sig enormt effektivt. Ja, i en oföränderlig marknad naturligtvis, för då kan det ju generera en jävla massa flis. Precis, och det är ju det som har gjort framgången fram till idag. Exakt. Och det är därför det är så svårt att ifrågasätta. Det är det med en ny sak är ofta liten och ful. Och här har du då dina briljanta framgångssagor som bygger på det här gamla systemet.
Men jag tänker på, förlåt om jag hoppar in, men jag tänker på Starbucks exempelvis, som är en väldigt så här, organisatorisk, liksom, hierarkisk struktur. Det finns många sådana liksom, amerikanska exempel också. De har ju liksom båda extremerna där. Ja. Och går du in på en Starbucks, jag vet inte om de har det på alla ställen, men jag såg det i alla fall, att bakom baristan där så fanns det liksom 10 pärmar med liksom decimeter tjocka med exakt rutiner, exakt processer, exakt vad man ska säga till kunden, hur man ska behandla varenda liten grej. Ja. Allting är liksom nedbrutet i komponentnivå. Och det gör ju att upplevelsen blir konstant. Liksom, de har liksom, varenda liten KPI är mätt på ett visst sätt. För att skapa liksom, den här ultimata barista-upplevelsen då. Enligt dem själva då kanske. Och det är ju liksom motsatsen till det här förändringstransformationsarbetet på något sätt. Ja, och samtidigt så har de ju lyckats enormt. Absolut. Så man kan ju... AI kanske inte påverkar dem först heller. Ja, det vet jag ingenting om. men däremot så just, det är där jag menar att det finns ju mycket i den här, i det effektiva i strukturen. Men det måste finnas en väldigt stark känsla för när ska det vara effektivt och när ska det vara... För man behöver ett system om man ska hålla en konstant kvalitet till exempel. Om det är viktigt, vilket det ju är i många sammanhang, så behöver vi naturligtvis kvalitetssäkra på något sätt. Men till slut så blir det så att rädslan för att göra fel, för att du straffas för att du misslyckas, rädslorna håller tillbaka människors förmåga att överhuvudtaget ta egna initiativ och skaffa och hantera uppkomna situationer. För den dagen situationen inte står beskriven i den där pärmen och du inte har läst på den, och vem har alla de där pärmarna i huvudet? Det enda som händer är att du vet att det står någonting i den där pärmen som jag borde kanske känna till, och om jag inte gör som de säger, då blir jag hängd, och då är det bättre att inte göra någonting alls. Och då får du ett passivt förhållningssätt bland dina medarbetare. Så jag tror, det är ju inte så att människor kommer att, alltså företagen kommer att gå under av passivitet, av rädslor snarare. Men det är också väl, om du väl har tagit fram alla de där pärmarna, då är ju liksom det på något sätt, ja men det här är vår bibel liksom. Och då blir det ju ännu svårare kanske att förändra. Ja, vi har ju jättemånga sådana här saker som är på gång just nu då med att det ska, i och med att det händer så mycket i cybervärlden, så måste företagen och samhället ta kontroll, och det blir compliance, och det blir jättemycket som man måste förhålla sig till, och det blir jättefarligt att göra fel. Och i ett samhälle där det blir jättefarligt att göra fel kommer ingen att skapa någonting nytt. Och där riskerar vi, både Sverige och Europa, att bli liksom kontinenten där vi reglerar det som andra utvecklar i andra delar av världen. Och vi blir proffs på regulation. Ja, men hur länge då? Till slut kommer ju omvärlden strunta fullständigt i oss. Vi blir marginaliserade, ointressanta, om vi inte är i framkant och själva driver utveckling. Vi har ju varit enormt duktiga, svenska företag har ju varit enormt duktiga på att ta fram nya tekniska lösningar och lansera dem och driva dem. Det är ju där vi har vår spetskompetens. Men det bygger ju på att folk får frihet och möjlighet att verkligen vara nyfikna och bryta mot reglerna, och att det inte är ett misslyckande om jag misslyckas. Men i ett hierarkiskt system är det alltid ett misslyckande, ett personligt misslyckande om du misslyckas. För det är din person som råkar illa ut. Men i ett föränderligt system så är det ju själva det nya testen som misslyckas. Och då gör man ett nytt test, då gör man det på ett nytt sätt. Så det här jag menar med de olika förhållningssätten. Du behöver liksom ge space från det hierarkiska systemet för att hantera. Annars kommer vi bara sitta där och vara väldigt nöjda med oss själva tills vi försvinner och blir en våtfläck. Ja, evolve or die. Vadå? Evolve or die. Ja, precis. Ja, precis. Men jag tänker på liksom, företag och organisationer är ju i grund och botten system, så som jag ser det. Och det som vi pratar om här är ju liksom antingen då att man är flexibel eller rigid i princip ju. Företag är människorna som jobbar på företag. Ja, så kan man också se det kanske. Men systemet är ju liksom själva... Det är ramverket som är satt från ägarna och är satt från ledningen. Men som också präglas väldigt mycket av de managementprinciper som är i ropet. Just det. Och de kommer ju ofta från USA. Det är därför det är så roligt med USA. Att de har liksom båda
ytterligheterna. Men jag tänker just på system. Om vi tittar på ett exempel, jag ska inte heller hänga ut någon specifik, men ett litet större bolag som det har gått bra för och sen senaste åren har det gått liksom, kanske mindre bra. Och när de upphandlar hjälp med då exempelvis digital marknadsföring så ser de på liksom, oj, det här systemet, det funkade bra för det finns bra track record för det. Det var populärt här. Men det är egentligen liksom 5-10 år gammal data i princip. Men de är så bekväma att köpa in en färdig struktur och ett färdigt system och tror att det kommer funka i framtiden. Medan min tes där, eller det jag försöker kommunicera är ju att utforska. Liksom, titta på hur framtiden ser ut snarare än att förlita er på gamla system. Finns det någon sanning där? Tänker jag fel? Tänker de rätt? Hur ser du på det? Utan att säga för mycket. Ja. När besluten sker top-down och när ledningen utvärderas på kvartalsresultat eller årsresultat av ägarna så blir det liksom default att det är här och nu, vad som funkar här och nu som blir det som blir värdefullt. Det är det man får bonus på, det är det man blir så att säga, gör karriär på, utan att, och jag vill inte säga att det är fel på något sätt, utan det är bara det att det är ett faktum att i ett hierarkiskt system så är det top-down och det ska vara gärna nöjda medarbetare. Alltså dina medarbetarundersökningar ska vara, där ska medarbetarna vara nöjda. Man vet vad man ska göra och man ska vara, kan mäta det. Ja, man ska vara trygg och man ska vara nöjd och man ska ha kontroll och sådär. Och det är självklart att vad då hålla på och skapa en massa nya saker hela tiden. Det gör man inte om man inte behöver. Problemet idag är att du överlever inte i vår nutid och i vår framtid om du inte har förmågan att skapa nytt. Det är som en skiljelinje som går. Och AI är bara ett uttryck för det. Och inte så bara. Det är ett jättestort uttryck för det. Och så därför kommer besluten top-down så är det just det beprövade. Och då behöver du ha någon i organisationen som larmar och säger, ja men titta på de här data, de är 5 år gamla. De är 10 år gamla. Våra konkurrenter jobbar med data som är 3 månader gamla. Du behöver människor i organisationen som är besvärliga, som inte köper den här nöjdheten. Den här, bara för att någonting ser bra ut, bara för att den levererar enligt vissa mätvärdekopior. Att det finns en sån färdig struktur som gör att du kan känna dig trygg. Det är inte, dilemmat är att du ska inte känna dig trygg. För att om du känner dig trygg så är det en falsk trygghet. Det är det som är så svårt tycker jag som litet företag också. För det där man tjänar pengar, det är ju att sälja ett etablerat system. Det här vet vi har massa bra referenser, man har ett liksom proven track record och så vidare. Det är där pengarna finns. Men det blir ju en upp och ner på något sätt. Liksom. Du kan tjäna mycket pengar men sen så går du under ganska snabbt om du förlitar dig för mycket på det specifika systemet. Jag vet inte vad jag vill säga med det, men du har säkert någon smart reflektion. Ja, därför att du är trygg i ögonblicket, men du är ju inte trygg imorgon. Nej. För du har inte byggt upp ett agilt system som gör att du kan fånga upp vad är det som händer där ute och som gör att du kan anpassa det du håller på med efter det som händer där ute. Utan du bygger dig liksom ett litet skyddat utrymme och där stannar du. Och det här är jättesvårt för många ledningar. Högsta ledningar är ju väldigt, väldigt medvetna om att det händer saker där ute som är riskabla för hela verksamheten. Och många är ju ute och tittar sig om efter externa samarbeten och tittar efter ny teknik i startups och sådär. Men man har liksom inte tänkt igenom hela kedjan. Hur ska vi få det här att samverka med alla nivåerna i vårt hierarkiska system och hur ska vi kunna implementera det här nya i vår verksamhet och hur ska vi kunna dra nytta av alla de här pengarna vi lägger ner på att investera i det nya så att det inte bara det blir liksom försvinner iväg för att de som driver det bara inte trivs eller inte kommer till sin rätt i det här gamla systemet. Så att ja, företagen behöver ju
chefer som är mera både och. Idag har man, och det här är också, jag fick höra det av en professor i Tyskland. Han sa till mig, ja men Birgitta, det här måste ni börja lära ut på business schools. För vi gamlingar, vi är för gamla för det här. För att förstå. Eller för att ta till oss där. Vi är liksom uppfostrade i den gamla skolan. Men det känns lite samma sak där, apropå ett system som är mer liksom stelt och fast och ett som är lite mer flexibelt. Det känns lite som den mänskliga resan också. På något sätt kanske. Om man, alltså det är väl att hårdra det kanske. Det ska jag påstå att det är att hårdra det. Ja, men det kan ju finnas någon sanning där kanske. Däremot så är det väl så i alla system att det finns ju människor som gör karriär, om man säger så, inom ett befintligt system. Och då lär du dig spelreglerna. Jag menar, om du har en position i ett stort företag så är kanske 70-80% av din tid ägnat åt internpolitik. Och är det någonting som du pratar med en entreprenör som den är allergisk emot, så är det internpolitik. Men för att få ett stort företag att fungera så måste det finnas internpolitik. Men det kanske inte ska vara så stor del som är internpolitik. Men det är ett uttryck för att ratta ett hierarkiskt system har ett pris. Medan då att ratta ett decentraliserat transformativt system, det har ett annat pris. Och svårigheten blir ju liksom att kunna göra det här parallellt. För du behöver ju det här etablera. Du behöver ha, det är ju faktiskt så att det är den etablerade verksamheten som finansierar det nya. Så är det ju, absolut. För finns det 100%. Inga inkomster någonstans, alltså genereras det inga intäkter någonstans, så finns det inga pengar att stoppa i innovation. Eller att köpa nya startups för, eller investera i startups. Eller så. Finns det inga pengar. Allting kommer ifrån en effektiv leverans av det som finns idag. Så det jag efterfrågar är ju mer en öppenhet för att man kommer också behöva rusta sig för hela tiden ha en transformativ portfölj. Men där känns det som det finns en stor skillnad på liksom ett stort gammalt bolag och en startup som kanske tar in riskkapital. För om du tar in kapital, då är det ju mer att du späckar. Här är en idé, låt oss satsa pengar på det och se om det går att skörda liksom, på något sätt. Och då måste man ju vara väldigt transformativ och känna av marknaden på ett helt annat sätt. Och kanske liksom pivota varje halvår nästan. Medan i ett större bolag som är mer strukturellt så har du inte riktigt det då kanske. Alltså där behöver du ha en beredskap. Du ser det som en försäkring. Alltså vi behöver ha ett antal transformativa projekt igång. Vi måste ha det sättet att tänka i vår organisation. För att den dagen det kommer någonting oväntat och totalt oförutsett så behöver vi ha en beredskap i vår organisation för att kunna förändra och byta väg. Det betyder inte att vi ska byta väg var 5:e minut, vilket kanske, eller som du säger då, ett nytt bolag kanske måste iterera jätteofta. Och det är ju inte så att det stora företaget ska byta väg helt och hållet i var tredje månad. Ja, men du behöver ju ha någon typ av inkubatormiljö. Du behöver ha liksom tentakler där ute, du behöver ha en process som pågår i bolaget och du behöver ha länkar till att när det kommer fram väldigt bra saker där eller nödvändiga saker där, så måste man ha en öppenhet för det och ett sätt eller en strategi för hur man lyfter in det i den befintliga verksamheten. Så att ibland låter det mer revolutionerande än vad det är, men om man tittar på hur de globala jättarna har lyckats så är det just för att de skapar liksom en öppenhet i kommunikationen mellan medarbetarna och mellan och att ledningen de har parametrar som de styr efter, men de detaljstyr inte. Ja, men Google har ju varit väldigt framgångsrika med det där med att uppmuntra liksom, att sätta upp mindre enheter, komma med nya idéer, utveckla nya verktyg. Men nackdelen är ju att liksom 90% av dem tar de ju bort efter ett par år när man väl har blivit bekväma användare av dem. För att det var bara 100 miljoner som använde den här grejen, så att vi skiter i det nästan lite grann. Och där har det blivit en skala på en annan nivå. Eller hur? Ja. Om vi tittar till den anställde. Hur kan man använda entreprenörskap som hävstång för sin egen karriär och sin egen löneutveckling? Det handlar ju om att man gör resultat. Det som är entreprenörens utmaning är ju att du har ju ofta ett givet jobb i grunden.
Jag är anställd för att göra någonting speciellt. Jag jobbar på marknadsavdelning eller jag jobbar inom produktion eller jag jobbar mot kund eller kundservice. Eller jag jobbar på en produktutvecklingsavdelning. Men jag har ett grundjobb som jag har lön för. Det faktum att jag är en entreprenör, det står ju inte skrivet i pannan på mig. Utan... Är det inga som har det på LinkedIn liksom? Nej, det börjar komma, men det är väldigt, väldigt ovanligt. Utan det är ju så att det är ett förhållningssätt till dina arbetsuppgifter. Att du hela tiden vill vidareutveckla. Att du liksom inte är nöjd med hur det ser ut idag. Att du uppfattar behov hos andra och ser möjligheter hos andra. Och det är klart att har du den känslan och det, har du de drivkrafterna helt enkelt, så kommer ju det fram. Och i rätt miljö med rätt chef så är det någonting positivt. Och då får du chansen och då visar det sig att du kanske har en fantastisk förmåga att tillgodose kundernas behov. För att det visar sig på något sätt i det du gör att du kan ta saker ett steg längre. Och då kommer det ju visa sig i din löneutveckling. Dilemmat är när du har så starka innovationskrafter eller förändringsdrivkrafter att du lägger ner mycket jobb på det här nya möjligheterna. Då kan ju ofta, om inte cheferna är skolade i det här med att avsätta resurser till innovation, då ser de att men den här personen levererar inte lika bra på sina grunduppgifter som kollegorna gör. Därför den är inte lika dedikerad till det här rutinartade som de är anställda för att göra. Och det är här som det kan skava. Och jag tror ju genom att man pratar öppet om entreprenörskap och man pratar inte bara om entreprenören utan om hela förhållningssättet i organisationen till utveckling och förändring. Och skapar ett språk kring det och en struktur som uppmuntrar att folk möts mellan marknadsavdelningen och ekonomiavdelningen. Man har liksom arenor för att mötas, men också att man får möta folk från andra företag. Inte bara så att jurister möter jurister och ekonomer möter ekonomer, utan man möter alla sorter liksom. Om man skapar den miljön i företaget så får ju medarbetarna olika förutsättningar, alltså andra förutsättningar att komma fram och visa sig, visa det de är bra på eller att komma med idéer eller också bevisa att de kan genomföra och sådär. Jag tänker att om man hoppar tillbaka till just AI-transformationen som vi nämnde liksom att de här uppgifterna som var och en utför, jag tror att i framtiden kommer det ju bli att alla behöver eleveras och jobba mer med AI, antingen med AI-verktyg, AI-agenter, language models och så vidare. De som inte redan gör det. Och då blir det ju liksom naturligt så att den här arbetsuppgiften som ska göras, den har vi automatiserat delvis. Sen kvaliteten, men den blir ju bara bättre. Så är det ju. Och rätt som det så är den ju lika bra eller bättre än det som en människa gör. Och då känns det ju som att resan från den som utför det jobbet till entreprenörens roll lite grann. Alltså det är väl någonting som alla anställda måste ta med sig i en sån resa. Alltså det är inte bara de som vi sätter label på. Nej. Utan liksom varenda jävel som vill ha kvar jobbet måste tänka så. Så är det. Om jag ska vara Och det är krass. därför som att om du har förmågan att identifiera vad som krävs för entreprenörskap. Det vi kallar för i vår senaste bok, entrepreneurial capital, att bygga det kapitalet i företaget. Då gör du ju möjligt för alla medarbetare att ta ett kliv framåt. Då skapar du en öppenhet för utveckling. Och istället för att man behöver sitta och hålla hårt på sitt revir och känna sig hotad. Jag kommer att bli ersatt av AI och vilket några kommer att bli och det är jättejobbigt. Men har man en öppenhet för utveckling i organisationen, då kommer människorna att se möjligheterna, medarbetarna att se möjligheterna istället för hoten, eller åtminstone mer möjligheter, och kommer våga kliva framåt. Så jag ser ju det på, om man säger HRs dröm av rekryterare, det de rekryterar, så har de haft kanske 12 huvudkaraktärsdrag. Och går du till entreprenörer så har de 8, 9, 10 av dem från början. Och det är det man efterfrågar. Men man kan inte hålla på och efterfråga det och rekrytera efter det om man inte har en miljö som gör att man kan behålla dem. Man måste kunna utveckla dem och behålla den här typen av människor. Och man måste kunna locka fram det hos de medarbetare man redan har. Hur gör man det då? Det är den stora frågan då.
man inspirerar uppifrån men man engagerar nerifrån. Man låter människor, jag tänker på det här med AI till exempel. En tanke som har slagit mig, det är ju det här med, vi pratar väldigt mycket om klimatförändringar och många i min generation tänker ju på våra barn och så småningom barnbarn och deras värld, att de ska få en mycket sämre värld. Men ett företag kan ju ha liksom just några klimatmål som så att säga ligger i linje med det man levererar och producerar idag. Om man engagerar sina medarbetare i vad skulle vi kunna göra bättre utifrån vårt företags roll här på jorden för att våra barn och barnbarn skulle kunna få det bättre. Du behöver hitta någonting som kan engagera i princip alla medarbetare kring någonting gemensamt. Och det måste vara knutet till företagets verksamhet och till visionen. Det måste vara inom ramen för att man kan bidra med någonting. Men skapar man en öppenhet för den typen av kommunikation och bidrag. För det handlar om att få människor att känna att de bidrar, men också att det de bidrar med blir uppskattat. Så det var bara en sån här idé jag hade om att hur man tränar sig i att våga lite mer som medarbetare. Är det något specifikt vi inte har pratat om som är jätteviktigt kring entreprenörskap? Du frågade mig i början, innan vi började prata, så pratade om det här. Entreprenörskap låter inte så sexigt. Nej. och det där är ju lite tråkigt för att det är ofta så när man kommer med nya begrepp och måste man liksom verifiera och måste bara liksom visa att det finns en grund för resonemanget. Det finns någonting baserat på forskning heter det i Sverige och så. Men egentligen så menar jag på att det som entreprenörerna gör, det som gör på företag, det är bland det roligaste som händer överhuvudtaget i en organisation. Det är ofta när entreprenörerna har varit fram och skapat något nytt, det är då man har något att fira. Ja, det är då företagen, det är då och det är en av de här nya saker man pratar om, men ni måste fira framgångar. Ja, och det är ofta har det varit så att det är när succéerna kommer, det behöver bara små framgångar, så får man fira, så får man vara glad. Och det är där som jag ser, istället för bara prata om hinder och konflikter och problem, så skulle man kunna lyfta fram den här liksom glädjen i att kunna göra nya saker tillsammans. Lite som att vara entreprenör fast också ha anställningstrygghet. Så är det. Det finns ju många entreprenörer som åker ut också så småningom när de tycker att de har levererat tillräckligt mycket. Men fram tills dess så är det anställningstrygghet. Det är en helt annan det är en annan det får bli en cliffhanger nästan. Om du fick möjligheten att prata till alla Sveriges företag och ge dem 3 stycken visheter, vad skulle du säga då? Då skulle jag säga, se till att era ledare i praktiken stöttar transformativ innovation. Se till att ni har en sån portfölj av processer och projekt att det finns transformation med i verksamheten. Och sen skulle jag säga att se till att det finns stöd för dem som verkligen tar initiativ och vill förändra. Så att det finns pengar, det finns budget, det finns tid, det finns någon i organisationen som stöttar den verksamheten. Och sen det tredje är att uppmuntra alla medarbetare till att nätverka mellan divisioner eller avdelningar och utanför företaget, för där kommer det så mycket kraft och kunskap som är dold. Just där inom AI, det finns massor med AI-kunskap bland medarbetarna. Alla sitter ju och nördar nu för tiden, så att det finns många spår där. Allting är AI i botten nästan. Birgitte, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack. Vad kan man följa dig om man är nyfiken? Jag är på LinkedIn. Jag är tillsammans med mina kollegor på något som heter Entrepreneurial Capital, en grupp där. Och vi ska vidareutveckla det här resonemanget. Så ja. Spännande. Kontakta mig på LinkedIn om det är något som jag frågar om. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack.